slipping, kiss the moon. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want Då är det dags för test igen. Det är onsdag. Vår näst sista dag här då på höjden här i Fontrumö. Så att nu ska vi köra det här testet igen. Det är klart att det är alltid en fördel. Jag som inte springer så mycket att ha sprungit igång. Bara på det gör ju att man kan springa fortare. Men det är inte bara tiden vi kollar när vi liksom jämför testen. Utan det är ju massa andra saker också. Så att nej, det blir intressant. Då får vi se hur det går då. Den här gången var det sämre. 9 sekunder långsammare än sist. Vi får titta sen lite på puls och laktat och grejer, men nej, det var väl ingen toppen dag. Det gick inte bättre och kändes inte bättre än sist heller, så att ja, ganska intressant ändå. Om du säger att vi ska köra ett race också efter 3000. Vi körde 11 kilometer här på rockskidbanan. Fy fan vad jobbigt. Ja, mycket publik här då. Fint. Nej, gött att vara klar. Det där märks att man är trött och sliten efter ett långt läger. Jag utlovade ju en Q&A här i veckan som ni kanske såg på Instagram, ni som följer med där. Och första frågan som jag tänkte svara på är vad gör du när ni inte tränar och vad äter du under träningsläger? Mellan passen som nu till exempel då är det mestadels till att vila. Ja, det händer inte så mycket. Läs lite grann, titta på film. Pilla lite med vloggen ibland. Och ja, mellan gångerna så... Som här till exempel, då har vi spelat golf. Åh, jävlar! Den är superfin! Ja, det där var på green. Fan, lite med vänster. Så, det har gått svindåligt för hela vägen nu. Vadå? Nu jävlar gick det bra bara för att jag tog fram kameran. Ja, så största delen av tiden går till att vila då. Och vad vi äter på läger, det är ju som samma mat som hemma i princip. Allsidig kost. Det är inga konstigheter där egentligen. Det är vanlig mat så att säga. Ska du äta den där? Nej. Ah. Gå i. Jag fick en fråga. Det är nog inte bra. Vem jag skulle ta med mig till Nödö. Ja. Tror jag väljer dig, ja. Gör du det? Ja. Jag tror det är en riktig överlevare, ja. Ja, det är smickrande. Ja. Tack. Jag tror fan jag skulle vara bra på överleva. Ja, vi hade gjort det bra ihop. Men det tror jag fan. Men det ska ju vara så här riktigt hardcore. Alltså vi kan liksom...
Tänk att gå vilse nu liksom. Ja. Ingenting med oss. Nej. Det är då det skulle bli jävligt svårt. Ja, det du klarar dig. Ja, jag tror vi skulle... Ja, jag hade nog fan valt dig också. Tror du det? Ja, det har jag. Kolla på dem där fram till. Ja, men jag tror vi har i oss liksom. Ja, det tror jag också. Överlevare. Ja. Jag fick en fråga hur jag träffade dig och Ville. Ja. Kommer du ihåg det? Inom skidåkningen. Nej, men vart var första gången? Ja, jag träffade nog dig första gången. Men undrar om inte det var i Åsarna? På den där klubbmiddagen. Ja, just det. Då var man ju inhyrd. Försökte bli värvad. Ja. I Åsarna. Ja. Men det är inte så länge sedan då. Nej, nej, 3 år sedan. Fyra. Fyra. Ja. Något sånt. Oj. Jag tycker det är... Kåj, jag tycker det är skämt. Usch. Du inte har det bland folk. Tycker det är tråkigt att det alltid ska vara så fult. Ful utsikt. Det är det bästa med skidåkarlivet. Alla vyer. Hon Dia, va? Eller han? Alltså typ. En liten, ett föl. Tjena. Jaha, hur länge ska ni springa då? Två. Mm. En halv. Två och en halv på dig. Då blir det nästan ta den där nere då sen. Som vi körde första dagen. Då blir det ungefär 2,5 knappt. Då är jag hemma i Åsarna igen. Väldigt skönt faktiskt. Det är lördag. Vi reste ju igår då hemifrån Frankrike, så att idag har jag vila. Jag tänkte fortsätta och svara på lite frågor, och det var många som hade frågat vad det bästa och det sämsta med skidor är. Det sämsta med att hålla på med skidor eller idrott, det är ju lika för alla idrottare. Att man måste vara 100% fokuserad hela tiden. Du måste ju i princip leva 24 timmar om dygnet som längdskidåkare. Det betyder att du inte liksom kan, ja men du kan inte bara ta helg som på ett vanligt jobb kanske, utan du måste ut och träna när du har träning 2 gånger om dagen. Och de gånger du har vila så kan du inte bara dra iväg och festa med kompisar eller ta en spontan resa någonstans, utan du måste ju hela tiden planera för nästa träningsdag. Och då du har vila så måste du ju liksom se till och återhämta dig. Då kan du ju inte hålla på med för mycket andra grejer. Det är klart någon gång ibland så där, men du måste ju vara fokuserad hela tiden året runt. Det är ju egentligen bara på våren som vi har lite ledigare. Det är precis efter säsongen då, så man kan göra lite mer fria saker och ha lite semester. Men annars är det verkligen året runt. Du måste vara seriös hela tiden. Och det bästa det är ju när du uppnår dina mål. Liksom, du har satt upp ett mål för dig själv, och när du väl har jobbat hårt för det och verkligen lyckas, det är ju då du får belöning. Det är ju då du känner den här tillfredsställelsen. Det är ju den liksom adrenalinkicken som gör det så himla roligt. Samt att ja, men man mår bra av att träna. Det är samtidigt ett väldigt härligt jobb så att säga. De dagar det är väldigt bra väder och man känner sig pigg och ja, men man får vara ute och träna och röra på sig. Det tycker jag nog är bland det bästa såklart. Och just att själva tävlingsmomentet är ju kul, det är ju spännande. Man blir ju, ja men man får ju en extra adrenalinkick då. På svensk mark igen, då blir det lite renskav. Det har jag längtat efter. Mums. Det har ramlat in många frågor kring mat. Alltså om jag räknar kalorier och kring kroppsvikt och sådär. Och det är klart att jag har bra koll på vad jag stoppar i och sådär, men jag brukar inte tänka så mycket på att räkna kalorier när jag är under träningssäsong eller då jag tränar mycket, för då är det bättre att ligga lite på plus än på gränsen då. Så att inte under träningsåret gör jag inte det, men sen är det klart att på vintern då har jag ju min optimala tävlingsvikt då, som jag vill försöka komma ner till, och då brukar jag kunna följa ett kostschema där jag ser liksom hur många kalorier jag stoppar i mig på en dag då. Men det är ju bara punktvis under säsongen jag gör det då. Min optimala tävlingsvikt är väl runt 70 kilo då, och nu väger jag väl kanske 73, så att, det är inte jättestor skillnad då, men
Jag tycker det är bättre att ligga lite på plus som sagt. Speciellt den här tiden på året än att man är på gränsen då. För då är det lätt att tippa över och bli osunt. Men det är absolut inte så att jag räknar varje måltid och har stenkoll på det. Det så är det inte. Jag har fått en fråga om alkoholkonsumtion. Om vi i landslaget får gå ut och ta en bärs ibland. Och vi har inget förbud mot det, men vi får ju såklart tänka till när vi har landslagskläderna på oss och uppföra oss normalt liksom. Men som hemma, det är klart att jag tar ett glas öl eller vin ibland. Nu är det här folköl då, men annars händer det inte så jätteofta. Men någon gång då och då sker det då. Det är klart att större mängder är ju aldrig bra, man blir inte pigg av det direkt. Så att det är ingenting man gör allt för ofta. Så att, ja, men ett glas då och då, absolut. Det har vi inget förbud emot. God dag! Det är redan söndag ute på mitt andra pass här. Jag tycker veckorna går fort. Nu är redan en vlogg till är slut. Men jag hoppas den har varit intressant i alla fall. Så vi kommer ju synas i vanlig ordning nästa vecka. Så att gilla videon och prenumerera på kanalen så missar ni inte nästa veckas video. Ha det bra! Hej då!